Hassus. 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 Abu Hassus. Oj. Jag skjuter nästan ner mig där. Ja. Jag är snabbare än Hassus. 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 Jag pickar CV snabbare än Hassus. Jag hoppar högre än Hassus. Per Weimar än Hassus. Gollum, is that you? No, it's Hassus. Fattar du? Jag ska äga. Långt snabbare. Jag är snabbare än... Du var snabbare. Han är surare än... Han är argen. Alltså... Rap god. Jag fick den! Beliat how you see through walls! Wow! Åh! Varför är jag så jävla rolig för? Mitt liv är en meme. Jag orkar. Jag heter Ludde och jag röstar på Banter. Och Trump. Oj.